Idag är det en historisk dag för Stockholms universitet och KTH. Ja, i slutet av september så invigs alltså officiellt campusområdet Albano, arbets- och studieplats för 15 000 personer varje dag. Flytten till Albano ger oss ett mer sammanhållet campus och är den största förändringen av SU:s lokaler sedan flytten till Frescati för 50 år sedan. Men att bygga nytt är dyrt och kostnaden för Albano kommer tack vare enhetshyran att fördelas på alla enheter oavsett var man sitter någonstans. Idag ska Panorama handla om hyran och hyressystemet. Vi ska träffa SU:s nya fastighetschef och vi ska besöka en institution som lyckats halvera sina hyreskostnader genom att flytta. Men först några ord från rektor Astrid Söderberg-Widding. Kära medarbetare vid Stockholms universitet. Idag vill jag först och främst hälsa er alla varmt välkomna tillbaka till universitetet och till en ny hösttermin. När studenterna återintog campus vid terminstarten så märktes det i år lite extra mycket. Det var fler som flockades och var ivriga att få ta del av olika aktiviteter än vad vi har sett på många år. Pandemin har äntligen släppt sitt järngrepp och suget efter campusstudier är enormt. Det är roligt och viktigt. Det är ju därför vi är här som just campusuniversitet. I dagarna har vi också glädjen att få inviga vårt nya campusområde Albano tillsammans med KTH. Lokaler som redan är i fullt bruk och som studenterna intog från dag ett. Byggda som de är för framtidens lärande med många möjligheter, inte minst med informella lärmiljöer. Men på tal om lokaler så är det också ett faktum att våra lokalbehov har förändrats på senare år. Pandemin har medfört delvis ändrade arbetssätt. De drastiska hyreshöjningar som drabbar de flesta av landets universitet och högskolor gör också att vi börjar tänka annorlunda. Inte minst institutioner och förvaltningsavdelningar funderar på möjliga besparingar. Att arbeta med lokaloptimering är komplext på ett universitet så stort som vårt. Om en institution sparar in några rum är det förstås bra för den institutionen. Men hyreskostnaden drabbar fortfarande universitetet som helhet. Vill vi kunna spara effektivt behöver vi kunna säga upp lokaler. Det är därför som jag har beslutat om det lokaloptimeringsprojekt som nu är i full gång. Där vi kartlägger enskilda verksamheters krav och behov för att sedan samlat kunna se över helheten. Det här är ingen pålaga uppifrån eller någon byråkratisk klåfingrighet. Utan det springer direkt ur verksamhetens önskemål och behov. Jag har stora förhoppningar att det också ska medföra förbättringar redan på förhållandevis kort sikt. Inom universitetet arbetar vi som vanligt med utvärderingar av olika slag. Just nu med återrapporteringen till UKÄ om vårt kvalitetssäkringssystem för utbildning. Och med att förbereda svar till UKÄs uppföljning av den tidigare utvärderingen om breddad rekrytering. Samtidigt som vi ligger i startgroparna för nästa tematiska utvärdering om samverkan. Under hösten genomför vi också den sista omgången kvalitetsdialoger på forskningssidan. Det är oerhört spännande och givande möten där vi i universitetsledningen får en direkt dialog med institutionerna om deras arbete med att utveckla sin forskning och alla de utmaningar det kan innebära. Men universitetet är ju inte bara en värld i sig själv, utan vi är i högsta grad en del av omvärlden, nationellt och internationellt. Bortsett från de stora och svåra geopolitiska sammanhangen, där ju vårt aktiva arbete med ansvarsfull internationalisering är en självklar och viktig del, så har vi just nu en stundande forskningspolitisk proposition för dörren, där vi som universitet och högskolor är inbjudna att ge våra inspel. En av de viktigaste frågorna här är den alldeles för länge eftersatta frågan om hanteringen av forskningsdata, som var en huvudfråga för sektorn redan inför förra forskningsproppen och som där hamnade högt på agendan. Men ändå har ingenting hänt och nu måste det ske. Även om det nu handlar om en forskningspropp är det också viktigt att påminna om den nära kopplingen mellan forskning, innovation och högre utbildning. Det är ju det som är vårt samlade uppdrag som universitet.
Vi väntar också på slutbetänkandet från forskningsfinansieringsutredningen som kommer att inkluderas i den forskningspolitiska propositionen. Samtidigt ska vi inte glömma det internationella sammanhanget där EU just nu förbereder sitt 10:e ramprogram för forskning och där det är viktigt att vi, både som enskilda lärosäten och som nation, gör vår röst hörd medan tid finns. Vid Stockholms universitet gör vi det inte minst genom Stockholm Trios Brysselkontor som redan har skickat in inspel i linje med universitetets forskningsstrategier. Jag hoppas för var och en och för oss alla på en givande hösttermin som stärker och utvecklar Stockholms universitet inför alla framtida utmaningar. Tack Astrid. Och nu säger vi välkommen till Laszlo Nemedi. Laszlo, hur länge har du jobbat som fastighetschef här på universitetet? Jag påbörjade min anställning den 15 januari i år. Så lite varm i kläderna har du hunnit bli i alla fall. Det kan man säga. Om vi börjar lite övergripande. Hur stora lokaler har Stockholms universitet och hur mycket betalar vi i hyra varje år? Vi hyr ungefär 300 000 kvadratmeter och vi betalar 780 miljoner för det. Det blir ungefär 2 500 kronor per kvadratmeter och år. Fördelningen är ungefär 70% Frescati, 20% Alban och 10% fördelas under mindre adresser som vi har runt om här i Stockholmsområdet. Men en institution upplever kanske att de har mer än 2 500 kronor per kvadratmeter och år i hyra? Ja, det stämmer. Institutioner betalar en enhetshyra och det är mycket mer än den hyran vi betalar till vår fastighetsvärd. I den summan ingår även de allmänna ytorna som alla använder på universitetet. Och det tillkommer även lite el och vatten och andra kostnader som vi har inom våra fastigheter. Så den här hyran då som SU betalar huvudsakligen till Akademiska Hus, är den högre eller jämförbar med andra lärosäten i landet eftersom vi ligger i Stockholm? Det är jämförbart med andra lärosätena i Sverige. Helt jämförbart med andra lärosäten som ligger i Stockholm. Om är det marknadshyra eller inte är det svårt att säga. Vi betalar betydligt mindre i hyra än kommersiella aktörer som är våra grannar här i innerstan. Men om vi snävar in att marknaden för oss är bara andra högskolor, då betalar vi marknadshyra. Mm. Och nu har vi byggt Albano. Ska invigas när som helst. Vad betyder Albano och det nybygget för fastighetsbeståndet och för hyresnivåerna? Det innebär att våra hyresnivåer ökar eftersom det är nybygge, nytt hyresavtal som tillkom. Mm. Fastighetsbeståndet ökar med cirka 5000 kvadratmeter när vi har sagt upp de ytorna som vi har tänkt säga upp efter den här. Så vi har inte sagt upp riktigt lika mycket som vi har byggt nytt? Nej, det är 5000 kvadratmeter mer. Det kan man sätta i relation att vi har ungefär 14 000 kvadratmeter ytor som är vakanta som idag inte används. Så att det är rätt så liten ökning i proportion till det. När vi bygger något nytt som Albano och det blir lite dyrare så har vi ändå det här systemet med enhetshyra. Kan du förstå att det här är ett system som är ibland upplevs som orättvist eftersom alla inte får flytta in i de nya lokalerna? Ja, det kan jag förstå. Och den hyresmodellen vi valde så innebär det att alla betalar för nyare, dyrare lokaler. Det är inte rättvist på det viset, men vi valde den här lösningen. Många institutioner upplever ju att hyran har gått upp kraftigt flera tillfällen de senaste åren. Stämmer det och varför det i sådana fall? Ja, hyran har gått upp och det enkla svaret är att inflationen är mycket högre. Och våra hyror räknas upp med KPI varje år. Och det har varit betydligt högre KPI-siffror än tidigare år. Den andra stora orsaken till fördyringen är att våra nya lokaler Albano är dyrare att hyra än de befintliga. Och vad tycker du att man ska göra som institution om man upplever att hyran har stigit kraftigt och man är fundersam om hur man ska få budgeten att gå ihop? Ja, bästa tips just nu är att vara aktiv i den projektet som vi påbörjar nu, lokaloptimeringen. Där har man chansen att verkligen se över sina lokalbehov och att pressa kostnaderna för vad man betalar för sina lokaler. Vi återkommer till projekt lokaloptimering alldeles strax. Men först ska vi besöka en institution som lyckats med konststycket att halvera sin hyra genom att flytta.
Från början så var vi lite oroliga då och tänkte vad ska folk tänka när vi föreslår att vi ska flytta till Södra husen. Ifrån Kräftrike som är helt fantastiskt och nära Brunnsviken och sådär. Men vi hade ett antal studiebesök här och efter det så var alla liksom yes. Totalt sett så sparar vi ungefär 100 000 per månad nu för kontorslokalerna. Och när det gäller undervisningslokalerna som var det som vi kanske betalade mest för, det sparar vi ungefär 1,8 miljoner per år. Så det har varit ett stort lyft för oss då. Plan 6 då i F-huset. Där var det ju från början ett helt aktivitetsbaserat landskap. Och vi var ju tvungna att bygga upp ett antal rum. Vi hade också samtal innan med all personal då, så att de rummen vi har byggt nu, det är sådana som faktiskt nu används. Kanske inte hela tiden, men alltså de personalen är på plats. Här var ett öppet landskap förut och här har vi nu fått in två extra rum. Sen har vi också kommit mycket, varandra mycket närmare. Alltså vi sitter ju då på halva ytan mot vad vi gjorde förut. Vi har rum som, där man sitter 4 och 4 och några av oss sitter också i kontorslandskapen. Och om vi får ett samtal eller vi ska ha ett möte så bokar vi ett av de här tysta rummen då som vi använder. Man har all service här, alltså printomat, posten, kontorsmaterial på samma ställe. Och även möjligheter till återvinning, alltså wellpapp och papper med mera. Här i matsalen så har vi också disputationer och vi har ofta våra personalmöten här. Och sen har vi försökt behålla lite öppna ytor. Det har ju inte bara varit ekonomiskt fördelaktigt för oss att komma hit utan även liksom kvalitetsmässigt. Liksom. Och tillgängligheten är ju jättebra. Vi har närheten till biblioteket, restauranger, kaféer och till våra kollegor. Så att det har egentligen bara win-win för alla. Då ska vi säga välkommen till Åsa Bering som är lokalförvaltare på fastighetsavdelningen. Åsa, vi hörde rektor tidigare i programmet nämna det här projekt lokaloptimering. Kan du berätta lite mer om vad är det för någonting? Jo, men det är att vi ska effektivisera vårt lokalnyttjande och få ner våra lokalkostnader. Och vi vill även också titta på hur vi kan sträva efter ett mer sammanhållet campus. Och rent konkret, hur kommer man uppleva det här där ute på institutionerna? Ja, nu i höst så börjar vi behovsanalysen och det innebär då att jag och min kollega Tobias Dyrén som också är lokalförvaltare på fastighetsavdelningen, vi kommer besöka varje institution och verksamhet för att gå igenom ett frågeformulär som vi har skickat ut då till alla innan. Och man kommer få beskriva hur det ser ut idag med antalet anställda och antalet studenter och hur det kommer att förändras över tid. Hur nyttjar man sina lokaler idag? Hur mycket jobbar man hemifrån? Vilka mötesrum nyttjas? Sådana saker. Man kommer också kunna beskriva hur man samarbetar eventuellt med andra verksamheter om man behöver sitta närmare andra institutioner och så. Och sen då, när ni har gjort alla de här intervjuerna, du och Tobias, vad händer då? Hur ser tidsplanen ut? Då kommer behovsanalysen att sammanställas och sen kommer man besluta då om att ta det vidare till en förstudie. Och det är i förstudien sen som själva lokaloptimeringen sker och beslutas. Så att det är där liksom förändringarna kommer. Då kommer ni göra en plan för varenda verksamhet på universitetet, var de ska sitta, hur mycket yta de behöver. Så kommer det att bli konkret. Och när finns den planen? Alltså behovsanalysen ska vara klar sista februari nästa år då. Och sen så är förstudien klar efter sommaren nästa år. Men det är inte bara den här behovsanalysen att du och din kollega ska träffa alla som ingår. Ni ska också på något sätt mäta tekniskt hur mycket en del lokaler utnyttjas. Hur funkar det? Det stämmer. Parallellt med den här intervjuerna som vi ska genomföra mäter vi också nyttjande av våra lokaler med hjälp av olika sensorer som finns redan idag och vi sätter ut lite kompletterande sensorer på våra allmänna ytor, inte på verksamhetsytor. Vad är det de mäter? När lamporna är på eller om folk rör sig? Eller? Ja. Vi kan se hur mycket till exempel undervisningslokaler används, föreläsningssalar och så vidare. Kommer det här projektet, tror ni, sluta med att vi säger upp fler lokaler? Jag vet ju att i lokalförsörjningsplanen från 2020 så diskuteras möjligheten att avveckla DSVs lokaler i Kista.
Ja, det finns en inriktningsbeslut att lokalen ska avvecklas i Kista. Men även den här frågan tar vi med i våran optimeringsprojekt. Så att vi tittar förutsättningslöst på nytt på DSVs behov. Varför behövs det här projektet? Ja, lokal behov förändras över tid. Inte minst nu efter vi har återkommit från pandemin. Lokal behov ser inte ut på samma sätt som innan pandemin. Så vi måste ta hänsyn till det helt enkelt. Sen är det hyreshöjningar också en viktig faktor här. Vi betalar betydligt mer för våra lokaler än tidigare. Så vi har mycket mer incitament att optimera våra lokaler. Vi har förhoppning att vi frigör medel så att vi använder de pengarna för att fräscha upp de befintliga lokaler vi har. Tanken är att vi kanske ska ha lite färre lokaler men fräschare. Det stämmer. Ja. Och i fortsättningen framöver, skulle vi kunna bli en tuffare eller en hårdare hyresgäst gentemot Akademiska Hus? Man kan alltid bli bättre, absolut, det kan man. Men jag upplever att vi redan idag ställer stora krav på våra hyresvärdar. Ja, och vi jobbar väldigt professionellt när det gäller både hyresavtalen och underhållsplaner och så vidare. Exempelvis kan vi ta det här i Södra huset där vi renoverar nu till att börja med 10 lärosalar och fräschar upp och får en högre standard på det. Så att det kommer pågå mycket olika projekt. Tack Åsa och Laszlo. Då ska vi säga välkommen till Magnus Breitholtz som är rektorsråd för miljö och hållbar utveckling vid universitetet. Magnus, fastighetsfrågan har vi pratat mycket om idag och universitetet är ju ofrånkomligen en stor fastighetsanvändare. Kan man säga någonting om våra fastigheters påverkan på vårt mål att bli koldioxidneutrala till 2040? Ja, det är en av de stora utsläppskategorierna. Vi har ju fastigheter, även energi. Sen har vi också utsläpp från varor och tjänster och våra tjänsteresor. Så det är klart att fastigheterna har en stor betydelse. Så att vi måste, för att kunna nå vårt ganska tuffa mål om att bli koldioxidneutrala 2040, hantera fastighetsbiten. Sen betyder inte det att fastigheterna ska försvinna. Vi måste ju ha någonstans att verka, att undervisa och forska. Men det gäller ju att utnyttja de lokaler vi har på ett så effektivt sätt som vi någonsin kan. Vi har ju byggt Albano. Det är naturligtvis en stor miljöbelastning. Själva bygget, men nu ska vi förhoppningsvis ha lokalerna under lång tid. Hur ska vi jobba härifrån och framåt för att det ska bli så bra som möjligt? Det gäller egentligen alla våra lokaler, oavsett om de är nya eller gamla, så det gäller ju, precis som jag sa, att utnyttja dem på så effektivt sätt som möjligt. Vi får inte ha tomma lokaler som bara står, utan då tycker jag det är bättre att de utnyttjas av någon annan aktör i samhället så att man möjligtvis slipper bygga en ytterligare ny byggnad i Stockholmsregionen. Funkar samarbetet mellan oss och Akademiska Hus bra på det här området? Ja, det är lite för tidigt att säga. Vi har precis, eller egentligen rektor och vd för Akademiska Hus skrev ju i juni på en avsiktsförklaring. Så tanken är ju att vi ska jobba bättre tillsammans, mer systematiskt och utifrån ett antal specifika områden som vi gemensamt har identifierat är viktiga. Och där är just fastigheter och energi, grönt campus, flera andra områden som vi ska jobba på tillsammans. Så min förhoppning och min tro är ju att vi kommer få ett bra samarbete framöver. Vi hoppas ju också att studenter och medarbetare ska kunna få komma in och påverka. Det finns redan idag ett stort intresse, inte minst när det till exempel gäller grönt campus. Och biologisk mångfald engagerar många. Så att vi vill inhämta synpunkter, information, inspiration, goda idéer från medarbetare och studenter. Du är ju chef och samordnare för Hållbarhetsforum som kommer att ta upp en del av de här frågorna den 4 oktober. Är fastighetsfrågor någonting som nämns där? Ja, vi kommer ju ha ett ganska brett perspektiv. Förmiddagen kommer ju handla om att vi är halvvägs till 2030. Det kommer en rapport här från FN som kommer beskriva läget med de 17 globala målen. Vi kommer utifrån ett vetenskapligt perspektiv beskriva var någonstans vi står. Vi kommer få höra Åsa Persson som är en av författarna till den här rapporten. Och sen kommer vi få ta del av en palett av olika experter från våra tre lärosäten inom Stockholm Trio som kommer beskriva varför vi inte gör som vi borde göra, förklara vilka juridiska hinder det finns, vilka politiska hinder det finns och så vidare. På eftermiddagen kommer vi ha 4 stycken parallella sessioner där vi kommer studera lite mer hälsa, undervisning,
hållbar konsumtion och produktion och även hållbara städer. Så där passar ju den här frågan mycket väl in. Hur gör man om man vill gå? Kan vem som helst anmäla sig? Ja, vem som helst kan anmäla sig som får fatt på länken som finns på SU:s hemsida. Man kan söka på Google SU Hållbarhetsforum så kommer man rätt. Tack Magnus. Panorama kommer tillbaka i december. Innan dess så ses vi ju dels på Hållbarhetsforum den 4 oktober. Då kommer ni ihåg att anmäla er. Och dels förstås på invigningen av Albano. Vi avslutar dagens program med en kortfilm om nya rön som visar hur vi kan rena vatten från läkemedelsrester.